Vi ska köra ett nummer av George Harmonica Smith. Ska ta ner lite grann och så kan det gå när man går hela dagen och till slut tar man mod till sig och lyfter telefonen och ringer. Men då är det en annan gubbe som svarar. All right, baby. Well, all day long I've been standing by my telephone, I said all day long I've been standing by my telephone. Thank you.
Cause you've got too many men. Tack ska ni ha. Tusen tack. Tack så hemskt mycket. Ah, det var skoj. Nu jävla Kalle.